Jag ska skriva som en potens av 3 talet 1 genom 81. Och 1 genom 81 kan jag skriva då som 1 delat med och så får jag tänka 81. Kan jag skriva det som en potens med basen 3? Ja, 81 det är detsamma som 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3. 9 gånger 9 är ju 81. Så 3 gånger 3 gånger 3 gånger 3 kan man skriva som 3 upphöjt till 4. Så det här blir alltså 1 delat med 3 upphöjt till 4. och 1 delat med 3 upphöjt till 4 kan man skriva som 3 upphöjt till minus 4.